De är lite roliga, det är de. Hej, jag heter Elin Hadyrje. Och jag ska åka med Babben och Lenny på den här parkturnén i sommar. Ja, men han är snäll, Lenny. Han är snäll när han inte slår mig. Jag ska inte skämta, jag ska inte köra stand-up. Babben är också snäll. När det känner så här, nej men nu orkar vi inte höra dem där stå och prata med. Då slänger vi in mig som en frisk fläkt liksom. Det kommer bli mycket hud. Men vad gör man inte för att få hänga med de stora stjärnorna? Kanske något av det ni får se här. So let me get right to the point. Vi pratade lite också om att jag eventuellt skulle ha Babben i ett koppel av något slag. Men det kommer bli spännande. För att de är ju så gamla. Så i alla fall Lenny. Nej men nu får ni sluta. Nu vet jag inte vad jag ska säga mer. Ja.